ikväll så ska vi ta och jobba med en stämma. En andra stämma, eller en kompstämma kan man nog kalla det. Till skänklåt från Leksand. Jag kallar den skänklåt från Leksand. Jag vet ju inte riktigt. Men jag baserar det på en gammal anteckning från, alltså en låtlista från tiden när jag var ledare för spelmanslaget. Och det var ju 90-tal. Så att det är ju ett tag sedan. Men det är i alla fall en långsam ceremonilåt. Brudmarsch eller skänklåt, det vet jag inte. D-moll. Det är den här. Så får du se, får du liksom en helhetsbild. Så här då. Som händer här då, det är ju lite ackord och sånt där. Jag har D-bas. Det är ju en sak. Och sen bygger det här sättet att spela, det bygger på att man vet vilka toner som ingår i ackordet. Alltså först tar man ut bara ackorderna. D-moll, A, U, C, F och nu vad det är för någonting, va. Men sen gör man liksom en melodi som ligger som när man spelar fiol. En melodi som ligger tätt under melodistämman. Så att andra stämman blir som en egen melodi. Och då får man flytta runt lite grann. Och så en baston som talar om vilket ackord det är. Och finns det plats, finns det möjlighet, någon eller några ackordstoner då. Det är ungefär så, va. Så man kan inte bara, ja men jag kan det greppet och jag kan det greppet och jag kan det greppet. Utan man måste, tyvärr så är det så, man måste alltså veta var alla tonerna finns på gitarren och vilka toner som ingår i ackorden. Det börjar med D-moll. Thank you.
F. C. G med B i basen. David moll. A. A. A7. D moll. Vi kan stanna där så tar vi låten baklänges, höll jag på att säga. Men alltså, där har du ett typiskt exempel. D-moll, det är ju så. Eller bara så. Men jag struntar. Jag flyttar den där, F-et där, dit. Och då får jag ett D-moll så här. Och det tar jag ofta med de där fingrarna, inte pekfingret. G och cis, så blir det ett A7, A, A7 och D. Nej, titta, nu ljög jag. Jag tar ju de där tre fingrarna. Ja, jag är inte att lita på. Ibland tar jag de där. I början, då är det de fingrarna. Men i slutet... lättare att glida, den där glider upp ett steg och de där lägger sig på. Och det viktiga här tycker jag då, det är ju att man får den grejen. Man får fram som man skulle troligen göra på fiol. Okej, hur gör vi nu? Vi har ju redan spelat det sakta, men vi kan ta det ännu saktare. Och så surrar jag och pratar lite grann. D med lösa strängar. Och så klättrar jag upp till E, F. Och D, F. E. Och så sis. Och då får jag lov att byta baston. Då blir det A i basen. Och här tar jag A och sis. Alltså två toner ur A-dur-ackordet. Nej. Så. Alltså upp till ett C-dur-ackord. Så blir det C, E, F, G, G i melodin och ett delar av ett C-dur-ackord. Där går jag till G, ja. Nu går det för sakta. G-klang. G, D, G, G. Gustav David Gustav. Och så en stämrörelse. D, fis, A. Nej, D, fis, G, A, B. C, B, G, B, sis. Och med A i basen. A och sis. Då ligger stämman faktiskt lite över melodin helt plötsligt. Det är första reprisen. Andra reprisen. Då tar jag, då är det nästan mera komp först, va? Och det här är en D-klang.
varken moll eller dur, var det D, nej, A, D och så A och D. Och då ser, då tar jag inte den greppfingrarna, utan det råkar bli så här då. Jag tar andra fingret där. Och så en basgång på lösa strängar. D, A, D, E, F. Så lägger jag på ett F-dur-ackord. Och så C, sus. Alltså F, F, E är stämman. C är baston. Och så G, ett G-dur-ackord. Så på lösa strängar, men med B som baston. En nödlösning, för jag hinner inte dit. Så då får det bli så. Och så ett sis. Och så D, E, D, sis, A, E. Alltså ett D-mollackord. Det byter ackord liksom mitt i på något konstigt vis där. Konstigt om man lägger en baston. Nej. Det känns bara klumpigt då. Så att nu håller det på att gå till ett A och nu är det på ett A. Och så avslutet. A, B, sis, B, E. Med ett A-dur-ackord med de två. A och sis och E. Och A i basen. Och så kommer det här A, A och sis, A7, G och sis, och så D-moll. D, F, A, D. Jag att du har fått ut någonting och att det syns, men alltså hemligheten är alltså att veta var alla toner på gitarren finns och veta vilka toner som ingår i ackorden, vilket ackord det än må vara, och sen då kanske när man börjar med låten bara så, tills man liksom har bestämt sig. Jo, men det ska vara D, det ska vara A, och så ska det vara G och C, och så ska det vara litet F, vad det nu är för någonting. Lycka till med ditt gitarrspel. Det är ganska kul ändå att hålla på och mickla lite så här. Vi säger så länge. Vi ses när vi råkas. Hej då!